Nu är frågan, how to göra det kvadratisk låda? Det är väl inte så svårt, säger någon. Lådan är kvadratisk, alla sidor är lika långa. Jag sågar ut dem, inga problem. Det är inte riktigt så enkelt. Jag ska visa. Om jag har alla sidor lika långa och sen så ska jag sätta ihop den. Två bitar utanför, två bitar innanför. Då kommer den inte bli lika lång. Den här sidan är mycket längre än den sidan. Eftersom de här har en tjocklek som man inte tänker på. Då säger någon att men man kan väl sätta bitarna så här. Ja, det kan man. Men det ser lite B ut och det håller inte riktigt lika bra. Gör det faktiskt inte. Jag ska visa ett enkelt sätt om jag vill göra en låda som är 15 gånger 15 cm. Det första jag gör är att jag sågar ut två bitar som är 15 cm långa. Kalas. Det här är mina kortsidor kan man säga. Nu ska vi ta reda på hur långa de här bitarna som är här emellan ska vara. För de måste ju vara kortare. Då gör jag så här. Att jag tar en bräda. Mäter 15 cm. Kollar så att den är kant i kant där. Drar ett litet streck. Sen lägger jag vinkelhaken på här. Nu kommer tricket. Jag tar mina två bitar. Ställer dem emot vinkelhaken. Och så drar jag ett litet streck innanför. För det jag har gjort då. Ska visa. För det jag har gjort då. Det är att jag har mätt 15 cm dit. Sen har jag tagit minus tjockleken av de här två bitarna. Jag ska visa. Så här lång blir den färdigutsågade biten. En del har lite svårt att hänga med på det här, men jag ska försöka ta det om igen. Så här vill jag att den färdiga lådan ska vara. Den ska spikas här igenom. Då måste jag ju dra bort tjockleken av den biten och den biten från 15 cm för att den ska vara 15 cm därifrån och dit. Och då istället för att dra bort 15 cm eller tjockleken i den änden och tjockleken i den änden som för övrigt är 12 mm. Så är det lättare att ställa båda bitarna så där och dra ifrån det på måttet på brädan. En del tycker att det här är mycket bättre att räkna ut. Men det skulle vara en utmaning, framförallt för mig som är dålig på siffror. Men för många elever också. För det du ska göra då, först ska du lyckas mäta den. Ska jag vara riktigt noga så är det säkert 12,32 mm eller något sånt där. Sen ska jag ta det gånger två. Var vi uppe nu? 24,64 millimeter. Och så ska jag mäta 15 centimeter eller då 150 millimeter och ta minus 5. Hur mycket var det nu än? 24, ja. Jag kan räkna fel. Jag kan mäta fel och jag kan mäta fel här. Däremot ställer jag de bitarna så spelar det ingen roll hur tjocka de är. I centimeter. Jag drar ett streck och det kommer bli exakt. Så därför rekommenderar jag att göra så här. Så för att bygga det kvadratisk låda så behöver vi lite tips och tricks. Det går att lösa med matte också, men ibland är det att krångla till det. Lycka till!